Det här är Solnavägen. Klockan är strax 19.00. Vi börjar närma oss slutet av maj. Det är en torsdag kväll. Är det 21 eller 22 maj? Jag kommer inte ihåg. I alla fall torsdag kväll i Solnavägen. Nu ser vi folk åka in mot stan här. Det står långtradare parkerade från Tjeckien. Det är väl långtradarchaffisar som ska sova över här. Den här första långtradaren, röda, det är någon som har dragit för uppe och så sover tydligen. Sen ser man här på vänster sida transformatorstation och massa grönska och bostäder bakom. Häromdagen när jag gick förbi här en morgon så höll de på att mäta upp här. Så förmodligen ska det bli någon utökning av vägen eller bostäder här. Så de ska såga ner alla träden här. Så det kommer se ut som betonggetto. Verkar vara tråkigt. Vi vänder blicken mot Karolinska. Det är väl så här de har tänkt sig. Solna ska bli stad. Jag vet inte riktigt. Tycker det är bättre man bygger på höjden. Och behåller grönskan. De här grönområdena som finns här. Det vi ser är ju Nya Karolinska. Det är fortfarande lyftkranar. De är inte riktigt klara med det här. Så, får vara klart för den här gången. Klart slut.